Hörrni, hej igen. Hej. Är ni halvt utbrända nu efter allt det bingoduttande? Nej, men det är intressant. Man lär sig saker varje dag. Ja. Olika... Ja. Jag tror jag klarar av det ganska bra. Det tycker jag verkligen ni gör. Men nu är det så här. Ni är ju här på grund av den här filmen som är högaktuell. Den är ju superhyllad. Jag har sett den 2 gånger, tycker den är helt fantastisk. Va? Ja. Oj, tack. Och vill du berätta för tittarna där hemma, vad handlar den här filmen om? Ja, men det var väl så... När pappa gick i, det här är min mamma, alltså pappas fru. Men när pappa gick i pension så tror jag han hade väldigt stora planer med livet. Men ibland så tror jag när man pensionerar sig så kan det vara lite svårt. Alltså man plötsligt inte har ett jobb och går och så vidare. Och då istället, och han är en grubblande individ, min pappa. Och då blev det istället så att han blev fast i soffan lite grann eller i fåtöljen. Från Belgien, ska han alltid säga. men och så var, eller hur? Det kan du berätta. Men alltså han kom inte igång med livet och började tänka på döden och sånt där istället. Vilket är... lite vanligt, inte lite bland män. Min kompis Fredrik sa idag att han har läst någonstans att det finns någon som har sagt att när kvinnor fyller 65 då öppnar de dörren och när män fyller 65 stänger de dörren. Ja. Jag vet inte riktigt, men det finns lite där. Och då tog jag med honom på en resa för att få honom att få ett livsgnista tillbaka med Fredrik. Det är filmen på 2 sekunder. Till Frankrike. Ja. Och vi ska få se en liten bild här när Lars kommer in i Frankrike. En film. Ser du vad som står där? Ser du vad som står där? Oj. Så här nära har jag inte varit på länge. Hjärtat börjar slå. Känns det bra, Lars? Ja, det känns jättebra. Det är nästan en religiös upplevelse. Är du med, Lars? Ja. Okej, men då håller i ratten. Yes! Men jag ser ju inget. Tänk höger, pappa! I cross over borders. Vänster, pappa! Vänster! Bra! Jag tror det är nästan blivit. Vi är i Frankrike, pappa. Nu kör vi! Det kan vara halt här. Halt är det fan. Fantastiskt ju! Man blir oerhört rörd. Det sjuka att jag själv blir det. Inte för att jag har gjort en bra film, men jag ser som min lilla pappa vid den där ratten. Det är en fantastisk resa som filmen har blivit också. Mamma är med mycket också, du motsvarar ju andra. Nej, men så att säga, jag ska säga att det handlar ju lite om det. Du håller ju stämningen uppe där ibland. Ja, det borde jag vill också. Vad är identitet? Vad har man... Vad är livet och vad händer när vi börjar åldras? Det finns saker att ta avsked från men också säga hej till. Ja, för det blir inte bara en resa för Lars egentligen utan även för dig kan man säga. Men jag tror mycket är att tiden man fastnar så mycket i loopen av att säga till pappa alltid. Kom igen och även du mamma. Ska jag säga. Du och jag, man ligger på honom lite grann. Ibland kanske det blir att det behöver han också. Men tiden blir att man kanske istället... Alltså jag tror livet är så många kapitel... Eller det är ju det bevisligen. Och man måste försöka hitta... Det finns något meningsfullt med varje kapitel. Och jag tror att det är det man måste omfamna lite. Man så här, var sak har sin guldkant på något sätt. Och jag tror att det är det som... Med den här filmen också. Därför jag tror jag kanske har slagit an en sträng lite. Jag är väldigt rörd över allting. Men jag var idag och hade presenterat den här filmen. Och det sitter folk som är 3 generationer. Och du vet, folk tar med sina... Jag tänker din tid kanske vi ska känna så mycket för hela världen och det är ju rimligt med klimat och det är liksom gas och allt och det är helt rimligt men kanske också skönt med någon gång bara nu vänds fokus åtminstone för några timmar mot familjen för det är lätt att vi glömmer bort att det också är viktigt, eller hur? Ja. Och jag som är så positiv igen. Ja, du är ju om man jämför med pappa. Vad hoppas ni att den här filmen ska göra för människor? Ja, men jag vet inte, jag tror att jag är lite... När vi gjorde filmen så att när vi började men nu gör vi nog det här i alla fall först var bara jag som skulle göra en privatresa så sa vi det vore kul att göra en film där när man liksom lämnar salongen kanske tänker nu vill jag messa min mamma pappa eller ringa min mamma pappa farmor farfar vad som helst någon som betyder något för det tror jag märker bara när jag pratar med dig så är jag stressad och så säger mamma alltid tack för att du ringde och då tänker jag du ska inte behöva tacka mig för att jag ringer dig men det är så alltså, jag tror det kan, möjligtvis en påminnelse om att när allting runt omkring en håller på att rämna och så där, det blir ändå familjen är ju fundamentet i slutändan. Men det finns ju också en ålderism i samhället där de äldre inte får utrymme att synas. Så är det ju. Så är det ju. Gå och se den här filmen tycker jag, den är helt fantastisk. Men vi är också tvära kast i det här programmet för nu ska det handla om inredning. Så ser livet ut. Så ser livet ut.